Hej allihopa! Idag ska vi fortsätta med bilen här. Vi ska sätta dit Powerflex-bussningar i bakvagn. Det är alltså dessa. Det är 3 delar per bussning. Det är alltså 2 sådana och en metallhylsa i mitten. Tanken är alltså att de ska sitta så där och så kommer den ner från sidan med hjälp av fokus där, sånt här. Så det ska vi sätta igång med nu direkt. Så där ja, då är det dags att installera de här bussningarna. Ska vi börja med fettet vi fick med. Det ska vi alltså kleta på hela utsidan av båda delarna av bussningen. Och vi vill försöka täcka hela kanten här jämt med det här silikonfettet. Sådär. Och så tar vi och trycker den på plats. Så. Så tar vi del 2. Det är så att vi har en jämn film runt hela bussningen. Sådär, då var del 1 och 2 på plats. Då har vi sista delen här. Och då tänker jag ta en rejäl klick på fingret. Och så sen är bara in och smeta runt här inne. Och ni ser att jag har handskar på mig här. Det är kanske inte så dum idé. Jag vet inte riktigt hur svårt det här att tvätta bort från händerna annars. Men min tidigare erfarenhet av silikon i alla fall. Nu är inte det silikon i silikonfett. Så det är kanske lite skillnad. Men vanlig silikon är riktigt jävligt att få bort från händerna. Så därför använder jag handskar till det här. Så kan vi smeta på resten här på hylsarna. De här handskarna tror jag att jag kanske kommer slänga sen efter det här jobbet. Man var det med ett tag. Sådär, och så ska vi i med hylsan. Den ska gå och trycka i sig där bara. Så. Kan vi avsluta med att knacka lite lätt. Jag kom lite långt där. Nej då, den sitter kanon där. Så smörjer vi på utsidan här också. På båda sidorna. Jag har lite klet kvar på fingrarna. Sådär, och svårare än så är det inte att installera ett par sådana här bussningar. Det är gjort på ett par minuter. Inga verktyg krävs. Och det är så lätt så att vem som helst kan göra det egentligen. Så det är bara baserat på hur enkelt det här är att göra så skulle jag ge dem 10 av 10 helt klart. Visst, de är dyrare än originalbussningarna. Men är det hemmafixare som jag är och ska installera ett par originalbussningar, då kommer du behöva köpa verktyg. Universalsatsen jag köpte kostar en 1000-lapp på eBay. Exakt likadan kostar 2,2 på Biltema. Och den... Ja, har du tur så kanske det går, men för mig så gick det inte. Ska man göra det så ska man egentligen ha BMWs hylsor. Och då snackar vi en helt annan peng för att göra det här jobbet. Då räcker det nog inte med någon 1000-lapp bara. Plus att de är ganska svåra att få tag på. Så ska du byta den här bussningen, gör som jag. Köp Powerflex. Det är så sjukt mycket enklare och mer värt. Plus att du får en bättre bussning också. Så det finns egentligen ingen anledning
annat än dömsnålhet och inte köpa såna här. Hade jag vetat bättre så hade jag köpt de här direkt också. Det var allt för idag. Får se vad nästa klipp blir. Jag ska ju dit med armen här. Och så ska jag dit med fjädrar och dämpare. Får se ifall jag ska göra det idag eller om jag gör det någon annan dag framöver här. Jag har aldrig gjort det förut, men det borde inte vara så svårt tycker jag. Ja, det var allt för den här gången.